Hej och välkomna till Daniels YouTube-kanal. Idag ska jag och min son, som Alexander. Heter Alexander, vi ska göra en sorts bakning av godis i ugnen. Det vi först ska göra är att vi ska köpa godis. Och vad för godis vi ska använda i detta här är då bland annat, vi kan öppna och kolla. Det vi ska använda oss utav är Dumle. Och sen så använder man sig utav helt vanliga sockerbitar. Och små såna här gräddkola, som de heter. Och det vi ska göra först är att vi måste gå och sätta på ugnen på 180 grader, så att ugnen blir varm. Vi återkommer. Här har jag lagt upp Dumle och tittat på pappret. Sen är det gräddkolorna och sen sockerbitarna här nere till sist på bakplåtspappret. Så sen ska in ugnen där borta. Det kommer att bli intressant. Och så puttar vi in den lite till. Så. Och så stänger du. Och sätter vi klockan på 5 minuter här. Där. Tar vi den. 5 minuter. Titta här som det ser ut här. Sockerbitarna har blivit jättestora och muffiga. Och de där inne. De puttrar lite. Har blivit platta. De puttrar också lite, ser man. Ja. Yeah. Och då tar vi ut det. Och så ställer vi den här. Ja, så stänger vi det där borta. Och så här blev resultatet av godiset. Och som ni ser, dessa här är då Dumle. De här som är lite ljusa med det mörka här i. Och här är då gräddkolorna. Som inte är så många längre. Och här är de här gyllenbruna, fina sockerbitarna. Och som ni ser på denna sockerbiten här, den har till och med luften gått ur, precis som det är på de här. De har fortfarande lite luft kvar. Jag och nu faktiskt, har Alexander lite saker att säga. Jag såg ju på den där att den var faktiskt lite mindre än de andra. Så det kan vara det beror på faktiskt. Ja, det kan vara för att den är minst, den var minst. Om ni kollar på klippet igen så kan ni se att den var minst. Och det vi ska göra nu är att vi ska ta fram en tallrik. Och sen så ska vi lägga dessa på tallriken. Men det vi måste först göra är att låta dessa svala lite. Och om vi skulle börja plocka upp dem nu, så kommer de knarra ihop sig. Vänta bara någon liten minut eller två. Detta här resultatet ska vi nu provsmaka. Så att nu så ska Alexander och jag börja prova de här. Vi testar med sockerbiten till början. Ja. Det vi börjar med att prova är sockerbiten. Får vi se vad vi tycker om den. Väldigt söt. Mycket socker. Den är mycket sötare än vad den brukar vara. Och den blev lite krispig. Som ni säkert hörde. Krasande i alla fall i hela huvudet på oss. Jag gillar inte den så mycket. Nej, den var väldigt söt. Och man kan prova hur många andra sorters godis som helst egentligen. Men dessa är de som vi har provat. Och de som vi tycker funkar bäst.
Ja, som vi tror funkar bäst. Så kom gärna med mer förslag om ni har andra godissorter som ni har provat och vet att detta funkar också, så gör det. Skriv till mig. Skriv här nere, kommentera. Detta funkar också, så kan vi prova och se vad vi tycker. Vad vi tycker om sockerbiten? Betyg 1, mellan 1 och 5. 1 är sämst, 5 är bäst. Då skulle Alexander vill jag sätta sitt betyg på sockerbiten på nummer 2. Och jag sätter också en 2. Då går vi vidare till godis nummer 2. Det är Dumle. Den här, Dumle. Den var svår att få ta. Den har blivit lite krispig. Vi provar. Riktigt, riktigt god. Eller vad säger du? Jag tyckte den var väldigt god. Ja, men. Söt, ja. Söta är de. Men långt ifrån sockerbit söt. Jag sätter en 4. Alexander sätter en 4. Då provar vi den sista, som är gräddkola. Och den är mycket krispig. Den var god. Den var godast, nästan. Nästan. Dumle var faktiskt lite godare. Om man gillar söta saker, då klart är Dumlen bäst. Sockerbiten menar jag. Sockerbiten är bäst om man gillar väldigt söta grejer. Vill man ha mindre mellanting, lite sådär, lite choklad men ändå lite söt, ta då Dumlen. Den gick sönder nu, men det gör ingenting. Och den som kommer sen är gräddkålen. Och gräddkålen skulle jag vilja sätta en... Den var väldigt mycket smak i den. Väldigt mycket smak. Men de var söta allihopa. Så att... ja. Jag tror jag sätter en 4 på den ändå. Också. För smakens skull, för den var så god. Mm, samma här. Jag och Alexander tackar för oss för att ni har tittat på detta. Och vi hoppas nu då att ni har haft det kul och lärt er någonting. Och vi kommer skriva receptet ner, här nere också. För hur man gör det, vilka grader man har och sånt. Men det kan variera från ung till ung in vad som... vilken grad och lång tid kommer att vara. Men för vår ung gick, räckte det med 5 minuter. 5 minuter. 5 minuter. Ja. Så, om... Så jag vill gärna att ni ska... rösta. Det vill säga prenumerera på min hemsida. Så gör gärna det om ni tycker om det ni ser. Och välkommen åter. Tack för mig, Daniel. Och Alexander, tackar också för sig idag.